vet om jag har lett ju tvungen att minnas en massa texter liksom i jobbet. Så. Det tycker jag är spännande för att den tränar lite på något sätt, någon form av vakenhet i huvudet. Sen så fort någonting är över, alltså en föreställning, så försvinner också texten. Sen kan man plocka upp det om man vill, va? Men den står inte där och stör på något sätt alls. Att hårddisken har en självrensad egenskap. Va? Dock inte privat. Privat kan det vara grejer som bara kommer upp och stör hela tiden. Va?